Vad ska du? Vill du ha mat, Linda? Har du börjat filma? Ja! Ja. Shit, alltså. Men du. Fick man äntligen hem det här då? Alltså, titta. Första LP-skivan man köper. Helvete. Från mannen och myten själv. Mm. Okay. Alltså, den här var ju riktigt snygg. Nu fattas bara att köpa en vinylspelare. Går du spela på den här? Jo. Måste köpa en vinylspelare. För min pappa, ja. Får inte va? Nej. Ja. Den är värdelös. Mycket bra gjort och grym musik, Ola. Vinyl. Lyssna på Ola Englunds musik och följ honom på YouTube och allt vad det är. Köp hans gitarr. Tack, hej.